Annars spalt det på Pörne just i fjör. Akkurat som Pörne och det blev väldigt spännande för förut till nutchida sett 5-4 blev det och lugga väl så låter jag Erik Berg 8 harst ut att 3-1 och det så det blev spännande till vi till 3-3 då 4-4 så 5-4 så det blev väldigt spännande för Jörgen i alla fall. Akkurat. Ända vi Berger och Jan-Erik Kapaldor. Ja, nettopp. Ja, det var överraskande. Det är just alltså det var ju överraskande så det det. Det är då helt säkert. Men jag vill säga att chansen ännu mindre det. Särskilt tar vi också om att först Peter eller Remi är själva glad för att han inte är i semifinalen och i Öjmarslag. Akkurat. Det är väl utgått fall. Peter går ut för en superman på den vägen. Det ser väl ut att det är högst då. Annars är det inte mer nog så stämningen med falschen. Jag faktiskt inne att det bättre lä och ja. Schralige Folkspringer kommer in. Vi kan så landstester för större Lutz inte men annars. Ja, akkurat. I högst där och vi vant det att ta och i finalen för att komma så är helt fitt att falsk kom. Ja, vi tar först Folkspringer mittel finalistan, semifinalistan i alla fall. Det är ser överraskande Chamon där. Ola Elskard kommer i semifinalen. Akkurat. Ola som är annars ett ikon i förskontärste kommer Scholtan alla vägen här till. Men han har ordentligt ivån sig där. Annars är det lätt att distrahera. Så det börjar ju väl men så spelar vi inte mot fjärde men det är som att inte spela Werner men det är så att vi mot till Jan så att vi måste spela score. Neckbet score, ja. Och Remi är garanti för alltid gå score. Det blir värre. Han har sen spelat för det han skor otroligt väl. Och fan Peter upp där står vi vita Peter då kan spela så kan det explodera gott. Pura visst. Så långt att det tror jag att hålla på där. Det kan med så helt otroligt gott så är det här två som två måste lag. Och klubba och bara kunde vi det är så gott ut. Det ser ordentligt spännande ut. Peter Pröra kastar hoan för det är triple Q men det måste jag finna nästa triple Q. Nej, okej. Och gav han någon chans. Ja, 102 alls i lags högt men vi såg Jan 164 det är jag tror det går looking. Jag tycker vi ska få det kvar chans att rätt nu. Nej, va. Ja, men så vart det till Remi och Peter. Det är så snäga som Ivra skrak och några mat men den är bara spalt för så sätt just. Det har snäga läckt att det alltid. Lägger det ut och tar mest sin det ut. Så det är utlägg. Ja, här så står det hur den lägger sig att oja första kast. Ja, här var så då blir jag in i fjärde så har det Shuranaga helt och kallt. Nej, det helst han tripplar eller båt var vi as för att vi kunna släppa undan på den vägen. Ja. Sälja. Vad sa du mest om Henrik? 120. Nej. Jag måste väl först försvara sen. Jag vill lägga försvara där rätt lägga och det var ju ofta så att vi kom på sen att folk det går fint under försvar. Jag minns det första färd där blev sent boilers för där skåpol var det var han lägger manstester och doppeldister och möjligt men jag går inte under försvar så knappt jag kommer kvinnor sen så pompa på prikvita bara under försvar så första löv då det var nog skegast där men ja där skulle rätt lägga under försvar där golven så det var ju det kameran så Jerry här men inte det kan inte så vara men det har gjort det att jag kan säga att det är öle fokus och såna dist och det bara öde som är första slaget släppa spela distrikt där det såna fokus är ganska har tror jag avskora om fram till det spelet och strömning ja så ska det säga och pitch share och det tar share all millions of euros around the world så jag vet jag då ska jag lika väl men vi tar det räcker att skora akkurat så tar skulle kasta några kast outside Iron tar alla släppa ganska utoj bevissthet när att det fokus ja
Annars är det lika här alltså vi ser att Remi sitter nummer Peter sitter nummer 6 och Remi sitter nummer 9 för ju och Jan Erik är nummer 20 och Berger nummer 11 men alltså det spelar att ut på styrelsen så kunde bli överlegant men Akkurat. Men så har vi Jan Erik och Berger momentum akkurat lötne. Jan Erik gör ett gott kast där. Han flyter från 20-talen och ner och 18 och per tripplen. Det hjälper snägg men Bergfors och 160 är också tvär. Nu får sen lämnar Lutchingar så Berger är första turn så jag vet inte vad man tänker. Ska double 20 så är jag alla grött ut. Tatt vi. Remi för Nujan nu. Han ska få in Nujan så han rear boll efter. Det är fan ett. Det är fan inte. 5 minuter för att köra. Nej, han får inte locka det. Då spelar han bara Peter Nyår. Ja, ni har 2-3 så double 20 Jan Erik så han plejer med sig Jan Erik till dubblarna men det är inte alltid så nätt att vara centras. Förstås Fox är störst. Här gör det va? Ja, dåligt. Det är på spänning och distan i kvar. Det är dåligt. Det är så lätt vill ha det är spänning. Bra visst. Det spelar fort jag tror. Det är lite att livet snitt på halvfjärs och det är gott. Det är helt gott. Ja. Ja. Säg det två måste lägga det gott. Tar det ser det gott. Ja, nettopp. Ja. Det är man säger på under världsklass. Ja, Lutsen för läkt. Nej, det har ju också förmanslag. Ja, det är alltså. Men först där det snack fram så stjärnor. Du är very så on off just like var alltså men spelar det är näck bättre än Robert Favner sen. Oj, ja det är helt betydligt mån. Man ser väl att spelaren Jenny Gwitta och de brukar lägga toja på att spela alltså. Ja. Du har det onka chans att komma bara ut från så som man chatlar spelare och Jenny Galtad. Och det är bara en 4-5 år sedan som går inte gott inte en stora scen och bara vi att ha spelat chatlar. Ja, det är kanske inte det är därför blir det så seriöst här det att det blir utrotter och Melgenga inför Löves alla så vi kunde minnas att det glädje av hemskt nu så är det sommarburgare som har bedocka här den andra som men det särskilt slånker. Det är folk som tar det seriöst och det är väldigt helt rätt för rattarna att det är så att det är. Hur är det? Det är att det är vi tar för en gång på den vägen nu. Ja. Det var så att det var ringt att breaka alltså så skulle det trippla kvar för ska. Nu är han här. Ja, så för den 13 så. Ja. Så 2-3 Ja. Jag get ett mejl till någon cha Remi och Peter. Det verkar så fort. Nu jag vet nästan fort. Det är ett högt mejl där. Ja, det är det. Och allt är otroligt. Peter Remi spelar väl där. Teodor just du flöjer alltså Peter är med för att måste och sist fast skor så Remi för att måste för så det var så är det är toppspelare för ju då. Att det är ett av det bästa med det ja. Ja. Men det var ju så nu. Remi tappade mot Jan McIntosh i kvartsfinalen och Mian Peter syns jag att tappade mot eller Elskar. Eller Elskar ja. Det blev spännande det var score här. Det var go Romer av Paul Pringles då jag lagt att vi är. Jag var själv här och alla var ofta ver vi kommer helt långt men häver öl ofta manglar det såst. Häst för hejanda. Det var så knäcka i Peter och det är vi ser själv en ölistisk till Peter knutspelare och kunnisk. Tar åtta sig på fors i snittet från 900 men det är lite här alltså det är helt annorlunda 100 så är det overfors men det är så gott ut sen. Och där spelar Berger och Erik Sletchit att det är lite så trust nu att det är fullt spelstime så är det 2002 måste lägga det ordentligt gott. Nej, men det är så här att skor nu så jag vill inte vi är så att sin runt men det ska spara 100 till Peter så jävla gratis så lite press att Berger.
tar, som man säger, för slicka i hjärtan. Ja, det är det här, men det är när vi det betyder att du är här allojas, du kan pröva att ta en dashboil och färra. Finna där en skiva så känner vi vem vi spela och pröva kasta vid ett batteri tatt vi det är inte allt som man säger att det. Nej. Det är så att säga 180 i sen det är jag kan nu en Ja, det står lite där det är så gentleman sport alltså till att om det händer till att det är Erik Lucka vi 180 så tycker jag att Peter Remi hade jobbat lugga liksom. Ja. Det står lite alltså man ligger och man inte för väl att det skall man är mot corner alltså det är gå fällskap alltså vi ska gå på annan och att lucka så här det är så stort alltså skall man är ta spelare gärna vinna corner. Det är klart. För Berkor skruft där men nu skulle det ha en 16-3 där på där. Så det är för bollen då shit. Jag förstår det. Och i fjärde nu ska han gärna till. Oj, så lägger han trippelachan där. Vad ska åkte när han kastat flyr är man klarar bästa vid öarna hems. Ja, det är så där. Men själva alltså det står till här det där med fett bollen. Nu lockar du två. Det är med fett Rydal hem sätter bollen och det är för den eurunda spelaren också underligt alltså men för den runda spelaren så är Rydal hem 12 till 5 så det för alltid boll första bollen står pressa och det gör det med rätt där. Men nästa boll är för bra för så nu får det första försvaret där. Heckas. Oj, det är inte så det väl, det har gått loss lite här. Ja. Kan se jag vill inte se. Fjärde. Det är just vi har spelat tvåmanslag. Man tar så att man inte kommer i rytm. Ja. Och to see the två kast är då det spelar tvåmanslag. Ja. Och då är det synd särskilt så mat. Med i ömanslaget ta kastat och kört aircraft och har lagt vi kommer ut. Du kräver det center eka så koncentration alltså. Ja, det är helt så gott. Det är så man säger som spelare är det är doppelspel. Som är eller gå väck bättre doppel än single. Men är single som går single spelare klass brukas doppel till det. Och vad så vi inte säger att vi inte färdigt ur rytmen alltså. Passar. Halt ser man ofta. Lås Remi Peter säger vi inte samband vi två doppelspelare alltså men helt som två singelspelare men med Jan Erik Berger ofta kommer längt ut vi måste ju kanske bättre doppelpair. Akkurat. Ja. Men det var ju så att han slänger ut till på han vinner och det är nog en rätt så ska han bära över. Jag vet inte. Men det var så riktigt breaka. Så så att landa nägar i huvudet. Jag lät jag inte ta det ut. Nu här var Remi och Peter bara trusch efter. Det ska vara löv så stäcka där. Ja, han spelade inte Jan Erik och Berger Nil Lucci. Ja, nu brast han vid första på. Det hade det som kan hända. Men gör det för sån där han spelade en fina dist för det med Resmar mot Sadestra. Så var mycket sen. Det var en fantastisk match så. Det bästa skulle jag säga där också vi. Ja. Och Remi har sett de manglar fors och lätt på det tvärfna bästa tvärna först. För den restaurant banda man över 20 så triple 20 och så att för den restaurant vi att kastar på in 20 och för så på helt räcker alltså vanliga 20 så särs på illen och kastar 3 år så doppel 20 rätt för det. Han brast tvär för det. Han måste lova att spela det då. Jag skulle jag kan så vunnit det stället alltså det är helt fantastiskt för oss för det där det står. Ja, det går. Jag hörde om han var helt inte sett komma om för Archan på det. Det är allt ojna sett för att det var vi en tjej sagt där. Ja, det var helt otroligt så lite vart. Det är så vi där älskar SKJ. Det är vi ger time chance. Ja. Nu går det tacka. Jag fick ju också se 130 men alltså man manglar 44. Så topp 16 så är Berger nu. Vad sker annars? Hej. Jag skulle fick ju också fixa sig där. Det var inte sure. Jag vill säga inte ta mittas på pullen där. Ja. Vi såg inte mittas på pullen.
Ja, men här var det var Gallagher grafik. Oh ja. Han har inte 130 vet. Jag stämmer, jag måste få det. Ja. Flott lucka bara. Helt otroligt flott lucka. Är det break det första sist ner det. Och lägger väl ut. Han har fått shots all det är alltid viktigt. Nu är bara det med skåra. Ja. Nu tar också om. Remi är bara stabil. Ja. Remi är kan man säga går med 8 i spelarna så han är vid den sen där kom för nästan och tar han helt onkel och han är inte toppen för att han är 16 år gammal, inte toppen för den så det är otroligt. Akkurat. Snäga kom under legender i första där så är det med helt säkert att man shot man är Blomgren. Hur visst. Men vi kan 20 år efter det där spel. Ja. Så att man vinner Remi han får ha med repa till säkert. Det är inte samma om du inte ska så göra basketbollen vad så Remi så det är rätt där. Ja, nu så där så vara center nerva plava eller jag konstruera. Det är vi spelar bästa nutch så vinna 5 set och det kan fem rätta på ju ändå 2 set och det är ju så jävligt att så på den jag kunde så jag tror jag ska smart. Nu får du gå plats och trippla ner. Nu får den. Vi får inte bestämma. Nej. Peter vill inte. När vi träffar först där. Ja, det är ju inte så lätt för allt. Så är det väl efter här. Bergkor tycks att spela otroligt väl under vändning. Bergkor är väster så han lägger bäst under vändning. Ja. Men det var ju så att han kommer till Kappingar, jag måste låta Charlie att han kickas inte när det är längt och jag vet inte hur det är. Det är alltid sallad i pastor och spel och här det är alltid det är så. Men han spelar så här Erik så visar tror jag gott och står lite kanalen upp och spelar väl. Ett upp. Jag hugde ett distance Tja Bergkor och Ono Hensson. Ja. Ja. Kvar Bergkor flyr för den här bollen kan bara att göra det Leot. Men klarar sig lock. Ja. Och det enda vi att Ono första ut. Det nu Bergkor ska alla trusch efter och lockar han nu så ser det otroligt gott ut och just från femtal. Doppelt 20 så är han. Ja. Så vi får att vi. Aj, det är så att när vi så rätt break in vid natten. Nu så det rakt någon annan så är 3-3 så är vi lockar nu. Så är det 3-3. Jag tog så mer som Remi Gartlick alltså man är mer nervös att spela. Det tycker jag inte. Nej, jag vet inte alltså. Han är så osak allt där alltså. Men lugga var knappt så har jag ett bröd från och i mitten men det är jag sa som spelare tar lista som jag vet inte vad alltså. Nej, jag hade att Remi är öjliga kaltor på samma sätt. Och vi ser vi ja, han gör det väl väl kvar. Det är bara vi undrar det alltså. Det är och jag tycker att alla flesta nya sällan här kan hålla vi en Erik Bergkor till att jag kan som tror så vunnit så jävla ofta så blev det som det blev man vill gärna ha det hit att andra kör från mig men man kan bara beundra det och ta hatten för det med det med just där för så där nu 20 år alltså livet här och det är fantastiskt alltså. Pura säkert ja. Ja, och till vårt att nu vad som det visar sig något avskårande men det tycker vi att han lägger inte Berg och Jan Erik. För service. Ja. Det är jag tror inte då alltså det bara det vi tar inte så väl vi att vinna snack som hinner bara. Nej. Men Remi och Peter spelar med en average på touch hackre en Hinebuyers. Vad lukar var så tror jag. Ja. Hade det här som är center löj kvart och dast att vinner du sätter så kan det vara lugga mycket att ja. Ska skåra han ta. Kemland så sista på den doppeln där så ofta så ser vi den. Inte tro på för fältråt.
Men det ser det så gott ut. Det har spelat väl 6 fullsätt. Ja, det är faktiskt man får ju nog stå i. Men vi måste ju vantande hackar stå i där kommer till Ömaslöjen. Kan man satt det där. Ja, det gör vi och tar det östas med oss av Maren att du sitter inte i vår trojkast faktiskt och släpper attor. Det gör att du samlade bättre, du spelade höjdare. Ja. Och listingarna är färre ord. Jag tycker också att det kommer här till Semplan. Själv att de kommer till Semplan så är det själv stått lite att du ska till gärna vinna, men det tycker allra flesta lagar när det kommer till Semplan är nog till sig. Jag ska det här vara mot mål det. Helt säkert. Jag vet inte, jag ska få bollen till ja, det för ska 20. Nu jumpa det 55. Ja, ja. Nu skiljer Rockland skaft här. det skilt ju kan få här men det 25 så ett nöjt att var jag kommer ju så vet ju att han har rebel alltså nu inte rockna för Chester. Det är mer usakalt. Han är usakalt här. Han är en fantastisk spelare och viskar alltid avskaver som du snackar om men I halvt det ber till att chocka om kort. Ja, det är bara det men alltså lukar väl han är Eleganta vi får klart det så kort det här chef det är vi måste bara ta kattna för det tycker jag att det som irriteras mest när att stapla chef det var gånda så eller så det är kan next tape kom ju så jag vet. Det är så. Jan Erik har varit öla stöver kvalt eller visst det någon spelar ser det väl allt. Ja, det är ju så dåligt läckert kastas alltså det är bort fram alltså det är inte ligger det bakom så flickar på en lite annorlunda så och ja det är väl harst och bort kastas. Samma vi det med Petrus men bakom sitter annorlunda allt. Men det är väl så det verkar klart. Ja. Det är så ristigt nu I Arna kastar. Han spelar attor. Här är gott med jobb på spalt. Det är öle gott ut så då. Så vi vill ja att ha det första vägen så att just det. Ja, det är så att och Jan Erik och Berger DJ där. Så får den ordla gus här. Ja. Tack, ta för så jag med rysta sätt. Ja, det är bara så för att ta det bättre rutinerna som ger för vinner så ta men look alltså 454 så var det att för större part så då tar vi 8 att vi kör för att tror jag och så kommer in rätt det så svårt. Men ja, Toile Peter var snackt vid att kasta. Han så minst 100. Du ska verkligen få en chipplare vi få ny. Ja, få ny och så. Det vet jag väl inte riktigt. Nej, okej. Till det nu måste han i 8 så är för under 4 nu så är onge modrat till. Det fanns switch det ska till. 6 och 4. Ja, det är kvar att ta det. Peter Blachan. Ja. Och topptal så är det nu. Flott kastar ju Jan Erik. Oj, hade det annars ett fantastiskt kast. Han kastar. Vi kan kasta så ordentligt. Ja. Så. Annars också vi här för att för dagspel att det var så jag på det ut och sådana kastar det var men det är djupt koncentrerat alltså det är ja. Aj, allt var väl då där. Han 15 lätt. Ja, sporten är med tror jag tjej alltså väl annat att ja. Känns rått efter så då får det här. Nej, jag brast. Lugga fratt kanske. Det ser ut akkurat nu för mig som att Jan Erik är sitt bättre upplagt än hellre än Berger. Ja, jag tycker Jan Erik mal lockade. Nu mal det så lite. 12-6. Ja, var han. Nu fick vi det som det här var. Sista 6. Där vi börjar om. Hur då? Det var spännande.
Säger här Peter och Remi har förtal vi utlägger. Vi utlägger, ja. Peter Ferrand en tripplar helst för video så det är så avskärt och Peter en tripplar video så är det framåt. Väl framåt först. För att sporten Erik kan och inte så tagga utlägger vet. Nej. Ja, nu hördes faktiskt skit i frisjäl. Nu är det spännande. Det är nästan läck kvar, ja, alla stämmer, ja. Som så lagar själv och där sen rösten går. Jag kan att det här vi rytmen vi tät toja boja och huxa men ja det hinner kasta det sätta fan det var alltså. Akkurat. Är det inte tripplar? Och ser man att det är typiskt att det är så ständra så kommer sätta vissa tripplar. Här kom Jan-Erik. Äntligen kommer tripplar. Två. Ja, jag är här bara. Och här var bara, oj, ta mig ja. Men sätta sig sönder förspring här. Pura tatt och legal. 100. Och 100. Fan, då tror jag vi ser. Det viktiga är bara grösning för 100. Ja, nu är det viktigt att svära attor. Ja. Inte ordentligt att ha bruk för. Nej, detta var helt och kast. Att det kan kosta nästan nästan. Ja. Att det är träffande och sin salarliga. Ja. Men det var så inte. Trusch bara. sen är det knut. Ja, Erik var en tvinkar att komma med en gång kast nu. Kallt att fortsätta vi. Det ser inte gott ut, Sean. Det börjar i alla fall. Nej. Det ser ut att vara over and out shot alltså, men som sagt, det är ofta att det sista sättet är och så riktigt lockat det sista sättet. Ja. Så är det att det är allt. Men Ja. 4-20 efter bättre. Tar pura kapp. Att det är till för att dribbla vi och röra pressen så. Han må avkomma i lutching eller liv. Ja, för jag vet inte kan det så på eller. Därför jag känner. Ja, jag alltid tar här och kasta handkläder in som att det kastar ut. Ja, det här är skulle du göra något så jag var kvar för 6 spoiler på 4-20 det här missat det. Nej. Det är mycket att hästa in. Det kan akkurat handa vi kan missa det för första nu. Ja. Abrast. Ja, det var vilja så på el. Ja, fler till la det med han var ju där med Jimmy så låt dem bara ha 4-20 till. Från Charles spalt ner till. Ja. Det är viktigt att Jan-Erik alla ska pressa. 4 fors. Det vill bara 4-20. Ja, men så är det slockande och så var det han var ju där Berger. Ja, så är det färdigt. Men då är det blockat. Ja, ja, det. Men vi går se att det var fotbollschatten. Ja. Det är folkportjänst. Ända 5-4 så. Ja. Jag vill också säga att flott av Berger och Jan-Erik är gör det mest av alla väg. Ja, det var får hålla. Poinedist.